Hej och varmt välkommen till Vision Sverige. Jag är så glad att jag kommer att vara med dig idag på det här programmet. Så vi kommer att ha 2 timmar idag, livesändning. Och vi är så glada att du är med och du tittar på Vision Sverige. Idag kommer jag ha en härlig gudsman som kommer att vara med mig här. 2 pastorer. Thomas Jonsson som är pastor och bibellärare. Och Gud har använt honom så mycket både här i Sverige och som missionär utomlands. Så kommer det bli spännande första timmen. Sen andra timmen så kommer vi ha en pastor Samuel från Nigeria. Och det är så underbart att han är med, så vi kommer att dela vad Gud gör med honom här i hans församling i Stockholm. Och sen samtidigt vi kommer att prata om den situation för kristna i Nigeria som hela tiden kokar på något sätt. Och det är så mycket som finns förföljelse för våra syskon i Nigeria. Så idag det blir en spännande dag, men jag vill gärna att du skulle be. Du kan vara med också om du har bönämne från början, så vill jag gärna skriv ner det och så skicka till oss, så vi ber också för dig. Vill gärna någonting hjälp på något sätt om Bibel, eller att du skulle kontakta dig till lokala församling där du bor. Vi vill gärna vara med och vi vill gärna välsigna dig. Och det här är vision för Vision Sverige, att hjälpa dig att fortsätta och hjälpa dig att hitta gemensam med troende där du bor. Så var med. Och nu innan vi kommer in, så att jag vill gärna släppa Kristoffer som han har ett speciellt ord idag för oss. Så, och sen efter detta vi kommer tillbaka till studio. Vi talar ofta om väckelse. Många ber om väckelse, många har bett om väckelse. Många är trötta på väckelse, eller trötta på att ta om väckelse. Men vad är det egentligen? Vad är väckelse? Jag skulle vilja säga att vi får inte göra det för enkelt eller för simpelt, eller säga att det bara är en sak. Vi behöver se bredden av det. Det finns flera definitioner av väckelse. Och det finns flera tillfällen där någon av de här grejerna händer och kan säga wow, nu är det väckelse. Och jag skulle hålla med om att ja, då är det väckelse. Men jag skulle helst vilja se att alla de här olika sakerna sker samtidigt. Och ibland gör de det, ibland gör de det inte. Men du och jag kan be och samarbeta med Gud för att så många delar av Guds väckelse ska ske i våra liv och runt omkring oss. Och vad är det väckelse? Och som sa, flera definitioner. Häng med här. Jag kommer inte ta alla, men den främsta skulle jag säga det är att den helige ande utgjuts. Alltså Gud, han är alltid med oss med den helige ande. Men ibland vet du, så bara slår det till. Någonting händer. Och när den helige ande utgjuts så stärks relationen med Gud. Manifestationer kommer, alltså helanden, tungotal, liksom själsliga sår. Och när den helige ande utgjuts så blir också Bibeln så mycket mer levande för oss. Det är en definition av väckelse. Definition av väckelse är också såklart när människor, och helst i stora skaror, blir frälsta. Folk kommer till tro. Och det är också såklart en frukt av den helige ande. Kolla i pingsten, helige ande utgjuts och sen blir 3000 frälsta. Men det är först att anden utgjuts och sen så blir människor frälsta. Väckelse, det är när våra liv blir mer klara, när kyrkan vaknar. Kyrkan och du och jag i våra liv, vi kan vara i ett slumrande tillstånd. Alltså, väckt i att man är sovande, man ser inte allting, man är i en drömvärld, så blir man vaken, man ser allting klart. Och väckelse, det är när den helige ande och Jesus också blir upphöjd, vill jag säga. När Jesus blir upphöjd, när det är han som är fokus, när det är hans namn som folk går och talar om, när det är han som blir känd, han som blir förhärligad, och då
vill jag se väckelse. Det finns så många fantastiska saker med det. Jag vill bara lite kort om det. Men låt oss tillsammans få stå i bön för väckelse och att vi också jobbar för väckelse. Du säger att be om helig ande. Berätta om Jesus och upphöj honom. Då har du väckelse runt omkring dig. Gud välsigne dig. Härligt och varmt välkommen igen till Vision Sverige här från Stockholm. Och idag, som jag sa i början, jag har en härlig broder här, pastor Thomas Jonsson. Du är varmt välkommen till Vision Sverige. Tack. Och det är ära för mig att faktiskt ha dig med i programmet idag. Så vi har hört gott om dig och om ert arbete. Båda pastor, bibellärare och missionär i andra länder. Mm. Och det blir spännande idag att vi har dig med oss idag i programmet. Och för de som ser oss i programmet, det blir spännande. Kul att vara här. Ja. du har jobbat pastor i Göteborg. Är det fortfarande här i Göteborg också? Ja, på Körn, norr om Göteborg. Ja, okej. Okay. Precis. Och det är... Har varit länge i Göteborg som pastor? Ja, alltså jag var ju pastor i Stenungsund ett antal år. Och så sen så planterade vi en församling i Göteborg. Ja. En nystartad församlingsplantering. Som sen gick in i Gilead. Så då var det ju ett tag som jag stod inte som pastor utan mer verksam i församlingen bara då. Men nu är jag pastor igen. Så det är pastor igen. Ja. Hur känns det att du är pastor? Ja, det är underbart. Jag älskar det. Du älskar det. Ja, nej, men alltså det som är härligt. Jag reser ju mycket. Jag har alltid rest. Jag har haft en resande tjänst i princip 28 år. Ja. Och det som är härligt att vara pastor är att man får faktiskt se människor förvandlas och växa. Och det tror jag är den största tillfredsställelsen som finns. Ja. Att se människor. Ja, men det är jättebra att man för att det är pastor, det är tungt arbete på något sätt, men det är en kallelse. Ja. Om man har det som en kallelse, så det allt ska gå. Även att det inte är allt, men man blir så glad att se människor som du säger. Det här är som ger oss att fortsätta som pastor, att se folk förvandla och deras liv förvandla. Ja. Mm. Men för de som känner inte dig, vem du är... Vem jag är? Ja, jag är gift med en fru. Tack och lov. Ja. Jag har två döttrar. Så Anna-Margret heter min fru, Kimberly och Kelly heter mina döttrar. Okay. Och ja, jag bor ju då på Körn. Mm. Pastor i Skärhamn. Bästa församlingen, bästa kyrkan i Sverige. Har... blev frälst genom Svenska kyrkan faktiskt slutet på 80-talet. Ja. Så det var min storebror konfirmerade sig. Det är lite roligt för att min storebror konfirmerade sig. Och oftast så är det ju det glada budskapet som gör att människor blir frälsta. Halleluja. Men han hörde hur de pratade om profetierna om den yttersta tiden. Okay. Och blev livrädd och gick hem och blev frälst. Så drog han med mig till kyrkans ungdom i Svenska kyrkan. Och där blev jag frälst. Blev kristen. Ja. Härligt. Ja. Så att, 84 tror jag. Mm. 85 där omkring blev jag frälst. Nu vi pratar om... nu det är... Ja, det är en bra tid alltså. Ja. Mm. Men du har inte, alltså, att bli frälst. Ja. Och det kanske för någon som sitter idag och vet inte vad betyder frälst. Ja, för mig var det ju verkligen att få möta Gud. Och att Jesus blev verklig. Mm. Och då är det ju så speciellt också för att vi blev ju kristna i Svenska kyrkan. Mm. Nu i Svenska kyrkan finns det en väldig bredd såklart. Ja. Och på västkusten, runt Göteborgsområdet där jag växte upp, så har det funnits, traditionellt har det funnits många starka bibeltroende kyrkor inom Svenska kyrkan. Ja. Och det här var en sån kyrka vill jag påstå. Och jag glömmer aldrig, för att då kanske du inte, där kanske man inte talar så mycket om nu ska du bli frälst. Ja. Utan det som blir frikyrkor. Ja. Mm.
Men jag kommer ihåg ett tillfälle, då hade de ett andaktsrum och vi gick ner i det andaktsrummet. Ingen bad högt, utan alla satt liksom och knäppte händerna bara. Men så bara hände någonting. Ja. Och Guds ande bara kom. Wow. Och från den stunden så känner jag att från den stunden har jag aldrig kunnat fly från Gud. Mm-hmm. Jag har gjort mina försök. Ja, alla vi jag har varit ute och snurrat och varit avfällig och så vidare. Va? Ja. Men aldrig kunnat fly från Gud. Så att, det var mitt tillfälle. Jag fick verkligen möta Gud och på något sätt erkänna Jesus som min Herre och frälsare. Som man tar emot i det. Ja. Och självklart, livet förvandlar helt. Alltså man glömmer det eller man börjar på nytt, som Bibeln säger. Amen. Ja, men du rekommenderar om det är någon som sitter idag och har inte mött Jesus, rekommenderar du? Ja, nej men alltså grejen är att vad som händer när Jesus kommer in i ens liv, så säger Bibeln att vi blir en ny människa. Alltså den här förvandlingen som är, mitt gamla liv innan jag blev frälst, jag pratade inte ens om det. För mig, det är olika, men för många har sitt vittnesbörd som Gud använder såklart. Men för mig, jag dog verkligen när jag blev frälst. Wow. Alltså så att det gamla, det är... Paulus det beskriver så. Ja. Ja. Så att för mig började ett helt nytt liv. Helt nytt, ja. Och det här visar att Jesus kan göra det som vi kan inte göra i vårt liv. Ja. Bland folk... hamnar på svårt i livet. De vill börja på nytt, men de kan inte det. Nej. Eller de vill gå vidare till... Men jag tror det är ingenting omöjligt idag. Nej. Alltså det, Guds ord säger att ingenting som är omöjligt. Nej. Och det som är omöjligt hos oss, möjligt hos Gud. Så att, och det är viktigt att säga att Guds nåd är ju stor, även om man en gång har tagit emot Jesus. En gång kanske bekände sig som kristen och så sen så drog man iväg och liksom tappade allting. Ja. Finns den vackra bilden i Bibeln där det står om krukmakaren. Så när det går fel, ta Gud upp den och så bara börjar han om. Ja. Så det finns alltid en chans att börja om. Guds kärlek. Ja. Guds kärlek. Ja. Och det jag tror att om man måste förstå Guds kärlek, annars vi kan inte förstå Gud. Nej. Gud är kärlek och det är det som att om man tittar på korsfästelse och vad Jesus gjort för oss på korset, det är kärlek. Ja, yes. Och det är när man förstår det, allt som Jesus har gjort för oss, det kommer att vi förstå att han är vår far. Ja. Och han gör allt för att dra oss på något sätt. Även som du säger, att vi försöker att gå bort, men han gör mer och mer. Och han orkar. Ja. Men halleluja. Ja. Tack för din vittnesbörd. Ja. Men du har jobbat som bibellärare också. Ja. Du har jobbat många år. Ja, och du fortfarande jobbar med. Ja. Faktum är att ganska tidigt. Jag började först när jag började min tjänst så att säga. 91 började jag predika. Mm. Okay. Jag reste in i öst och så vidare. Polen och Bulgarien och så vidare. Mm-hmm. Så sen så kände jag att jag ville gå bibelskola, så jag åkte upp och gick bibelskola i Uppsala. Mm-hmm. Och där träffade jag min fru och så sen så åkte vi ut som missionärer till Kenya 94. Och i princip där började jag undervisa på bibelskolor. Mm-hmm. Jag undervisade ute i Kenya, vi startade bibelskolor sen 97 när vi skulle flytta hem så bad Ulf Ekman med och kliva in som bibellärare på Livets ord. Och där var jag nästan 10 år som bibellärare. Då. Mm. Och sen har det fortsatt. Så det har varit en väldigt stor del av min tjänst. Tycker du att bäst att man jobbar som bibellärare eller pastor? Ja, men faktum är att jag försöker att egentligen i allt inte tänka så. Mm. Därför att... jag gillar inte boxen så att säga, som man sätts i, utan att tillfredsställelsen, det som är bäst, det är att vara det Gud vill att man ska vara för stunden. Ja. När man är Guds vilja nu liksom. Ja. Jag var i USA och predikade för massa år sedan, så var det en ung kille som körde mig. Mm. Så han var så härlig, så frågade han, kan jag fråga dig frågor? Så härligt hungrig, va? Ja. Så frågade jag, för att jag hade berättat då att jag hade liksom saker som vi hade gjort i Afrika och så vidare. Ja. Vi hade liksom
Vi jobbar i en församling med 25 000 medlemmar och det var det ena och det andra. Ja. Så frågade han, vad var bäst? Vilken tid var bäst liksom? Mm. Mm. Och då började jag fundera, vad var bäst? Ja, men alltså, den tiden var ju bäst då, men sen kom vi in i det, då var det bäst. Och, så någonstans att alltid vara i Guds vilja, det är ju bäst. Ja, ja absolut, det stämmer det. Mm. Men att undervisa i bibelskolan och att undervisa Guds ord för de som blir pastorer eller ledare i framtiden. Var det för 10-15 år lättare än idag? Hur ser det ut alltså med... Ja, alltså om vi talar 80-90-tal så fanns det ju en, jag skulle vilja kalla det en bibelväckelse, alltså trosrörelse med mera. Det var ett väldigt fokus på Guds ord i Sverige och runt om i världen. Okay. Ja. Och det är klart att då väcktes någonting som det fanns ett väldigt stort behov av. Mm. Sen så är det klart att då gick det, alltså allt ifrån Livets ord och alla möjliga bibelskolor runt om fanns. Ja. Och så sen så, det är klart, jag menar som på sin peak på bibelskolan på Livets ord, då var det ju 1000 elever. Alltså det här är... Men någonstans så blir det ju så att när du har alla har gått bibelskola där och hemma och kvällsbibelskola så blir det lite mättat. Mm. Men vad jag tycker jag upplever nu det är ju att det kommer en ny generation. Det är väldigt mycket unga människor som har blivit frälsta, kommit till tro och som är rejält hungriga. Så att jag tror det kommer en rejäl renässans här nu på när det gäller det här med hunger efter riktig bibelundervisning. Ja. Men hur ser, alltså, vad kan du säga som bibellärare alltså för de som vill börja bibelskolan. Ibland det finns folk som de har längtande, de vill, men de är lite rädda. Att bibelskolan, ja det låter som, för en del alltså, jag menar, för en del, de säger att det här är, nej jag klarar inte det. Nej jag tror att man ska se det på två sätt. Det första är att ge Gud ett år. Mm-hmm. Till exempel om det är en ettårig bibelskola, för det finns ju alla varianter såklart. Ja. Men att man tänker så här att det kanske inte bara är jag åker dit för att få, utan jag ger det här till Gud. Mm. Alltså jag ger den här tiden. Ja. Jag såg, det, på något sätt så tror jag att det alltid kommer finnas en skörd på det. Mm-hmm. Om du hankar dig genom hela det bibelskolåret, du tycker att du kanske inte lärde sig jättemycket, så har du ändå gett den här tiden till Gud. Mm. Du har sagt så här mycket betyder du för mig. Mm-hmm. Och det tror jag är väldigt betydelsefullt. Men sen är det också det att tänka att det handlar om att jag ska lära mig Bibeln. Alltså få tag på Guds ord. Va? Mm. Det är inte att jag måste förbereda mig för tjänst. Mm. Kanske handlar mer om att förbereda dig för ett liv där du kan komma ut i det som Gud har tänkt för dig. Liksom i seger och i välsignelse. Och, alltså få ditt liv att blomstra. Ja, ja. Mer på Guds ord. Mer på Guds ord, ja. Amen. Mm. Men vi är tillbaka. Men bara vi tar en sång nu. Lovsång och så vi kommer tillbaka. Vi lyssnar och tittar på en lovsång. Så vi kommer tillbaka och fortsätta med det här. En härlig diskussion med Thomas här. Ja, vilken fin sång här. Och varmt välkommen igen till Vision Sverige här. Och idag som kanske du har inte sett oss till... första halvtimmen, men jag har pastor Thomas Jönsson med mig idag i studion. Du är med här, Thomas. Och en av det här sång, vi pratade faktiskt om jag älskade när du sa det, att man ger ett år till Gud. Och det jag tänkte faktiskt, och jag älskade att du sa det, ett år till Gud. För ibland är vi människor så vi vill få. Mm. Det är lite svårt för oss att ge. Mm. Men att ge Gud ett år eller liknande eller kanske mer mindre, men att ge. Och det betyder att jag skulle sitta med Guds ord och studera Guds ord. Ja. Alltså, du sa det, men hur kan vi rekommendera människor idag i den här svår tid med alla upptagna? Alla vill ha allt snabbt. Hur klarar vi det? Ja, men alltså jag tror att... någonstans här sätter vi fingret på vad är nyckeln för att få väckelse. Det är när jag går ifrån att allting bara handlar om mig till att det handlar om någonting annat. Ja. Och för det första så handlar det om Gud såklart. Mm. Alltså när vi sätter Gud. Det är ju som, alltså på en söndag går jag till kyrkan för min skull eller för Guds skull till exempel. Va?
Men också att vi, att, alltså, vi kommer ut i det, för vi lever i ett konsumtionssamhälle. Vi ska bara ha. Ja. Och det är lätt att kyrkan blir sån också. Jag går till kyrkan varje söndag bara för att få. Ja. Jag ska bli välsignad, mig. Mm. Och där tror jag nyckeln till att få se tillväxt, det är när vi börjar se andra människor. Mm. När vi börjar ge av oss själva. Så att det här med att ge liksom, tror jag är... jag tror att det är en nyckel faktiskt. Mm. Inte bara liksom, vi har ju självklart då ge Gud ett år till exempel. Du kommer få skörd på det. Men, men också att ge till andra människor. Att se andra människor. Mm. Att liksom kliva ur sig själv lite grann. Mm. Det, jag tror det är våran stora svaghet i vårat västerländska samhälle så att säga. Och det är viktigt som du ser att ge också till Gud. Men samtidigt ge det som går till Gud. Det ska gå till andra kanske. Och jag funderar när du säger det så att hur mycket vi har fått nysvenskar i vårt land. Mm. Och det kanske det har också varit en bönesvar. Vi har bett mycket till muslimska världen. Och jag vet, jag har hört det mycket, att så mycket, många svenskar som bad för muslimska världen. Och på något sätt, om vi ser att alltså, en del ser det bra och icke bra, men på något sätt i alla fall, att Gud skickade dem till oss. Och att offra och ge dem, kanske att jobba som missionär på något sätt. Jag behöver inte gå någonstans och ge Gud, men jag kan ge Gud här i Sverige. Hur ser det ut med den? Ja, men alltså, jag kommer att tänka på, när jag åkte ut som missionär en gång i tiden, så hade Ibra ett utskick. Med, och insidan av folden var en bild på... ja, kanske tusentals människor som muslimer som ligger och ber i rader liksom. Och så stod det en text bara, vem möter deras längtan efter Gud? Mm. Och jag tänkte på det mycket, jag samtalade med en muslims kille för, ja det var höstas för ett tag sedan då. Och det som slog mig var att, men han längtar ju efter Gud. Mm. Det är ju inte svårt för honom, utan det handlar ju mer om precis. Att få honom att upptäcka vem Jesus är. Va? Och så att ibland blir vi för rädda för invandrarna som kommer och så vidare. Va? Mm. Ja, men de har redan bestämt sig. Ja. Nej, de flesta längtar efter Gud. Bara det att de har inte fått svaret. Precis, exakt. Och det är vårt ansvar alltså. Ja. Alltså det är jag och du och andra som vi går till dem och ger dem svaret. Ja. Visa dem vem är Gud. Ja. Du har jobbat som missionär utomlands. Ja. Och jag vill först... min fråga är två delar. Den första, hur ser ut mission i tredje världen som jag har jobbat? Ja, mission. Vi har ju bott i Afrika, i Kenya framför allt. Och mission, det finns ju på jättemånga plan. Men i min värld så är mission lite olika beroende på vart du är. Mm. Till exempel i Afrika, där evangelisation är ju inget problem. Det finns, det finns inget behov av att åka och evangelisera i Afrika på ett sätt. Mm. För de har väldigt bra evangelister idag. Men det är inte alla länder, vissa länder va? Ja, exakt. Men om vi pratar nu de här mer missionerade länderna då va? Centralafrika och så vidare. Men däremot så det finns en otrolig brist i undervisning. Det finns en otrolig brist i ledarskap och så vidare. Mm. Sen har du ju andra delar. Som till exempel Nordafrika. Andra delar till exempel då, som muslimvärlden och så vidare. Där måste du ju börja från scratch. Va? Så mission är ju ett väldigt svårt begrepp. För det handlar ju om vart du är någonstans. Jag tror strategin är väldigt olika för vart du är någonstans. Men väckelse, alltså det ser ut väckelse, varför de har så mycket väckelse hela tiden? Ja. Vad kan det bero på? Ja, det är ju det är klart att när du kommer att presentera evangelium för människor som lever i en mycket mer desperat värld med allting inte, man kan inte ta allting för givet. Mm. Det är klart att det ger en annan respons. Ja. Det finns också en öppenhet för andlighet. Mm. Men det är också, tycker jag är viktigt att säga, att det som jag upplever idag i Sverige är att andligheten är inte så tabu längre som det var förut. Precis. Alltså skillnaden är inte lika stor längre. Alltså går man ut och pratar med en helt vanlig Svensson på gatan, lyssna. Så de är ju öppna. Men gå tillbaks 10-20 år. Ja. Du skulle inte ha ett samtal ens en gång. Stängt. Ja, men idag finns en helt annan öppenhet. Alltså,
svensken är ju mer öppen. Mm. Ja. Och därför så tycker jag det är lite intressant att som till exempel nu Carl Gustav och Staxet och de här vill ha liksom tältkampanjer. Tillbaka. Ja, och det kanske börjar bli moget för det. Mm. För att det finns, det börjar komma en hunger på ett helt annat sätt. Ja. Så att vi har, man kan säga, vi har väckelse på gång. Ja, jag tror det. Och det man ser, alltså, det ser du bland svenskar. Och jag kan se bland det också nyanlända, nya svenskar som har kommit hit. Också de är öppet till Guds ord. Ja. Och det som de kunde inte göra där, de kan göra här. Och det är det som jag kan vill fråga dig. Alltså, vi är duktiga och har jobbat som missionär utomlands. Men jag var i Malmö i helgen faktiskt. Och jag såg hur ser ut Malmö. Och det andra språket är arabiska i Malmö. Mm. Och jag skriver en artikel och skickar till en tidning så vi får se om de tar emot den. Och jag skrev det faktiskt. Kanske kommer en del förstå mig fel. Är det inte dags att minska lite missionär som vi skickar utomlands? Och istället vi satsar här. Jag vill inte stoppa att missionär utomlands. Men är det inte dags för hel, alltså missionsfältet har kommit till oss. Mm. Och det kanske både tänker lite grann, alltså vårt strategi när det gäller till mission utomlands, att vi kanske funderar lite extra på vårt land. Ja, absolut. Vad tycker du om det? Ja, jag tror absolut det. Alltså jag tror att vi måste börja se Sverige som ett missionsfält. Mm. Och att vi har såna enorma möjligheter här i Sverige. Och vi behöver fokusera på församlingsplantering, på evangelisation, på de här sakerna som för att det är både nysvenska, men också i Sverige generellt. Va? Alltså, det är... Och utnyttja det här för folk är vill höra, vill veta, vill lyssna till Guds ord som du ser mycket mer än mycket bättre än 20 år tillbaka. Och det tror jag att vi behöver med, som är pastor och missionär, bön och fasta. Ja. Vad kan ni göra i det här? Mm. Hur kan vi komma tillbaka till bön och fasta mer för vårt land? Mm. Vad kan det betyda det här? Alltså... Ja, det är alltså någonstans så... Jag tror ju att vi... Den andliga striden som finns... De andliga vapen vi har, både bön och fasta och så vidare, är ju enormt viktiga. Mm. Jag tror också att, jag tänker ibland att det finns två sidor. Mm. Ibland finns det en del, vi behöver komma igen nu, vi behöver be mer. En del behöver resa sig från knäna och faktiskt inse att, hallå, du kan be här hela livet, men om inte vi går ut, älska människor. Ja. Och visa. Ja, så och det är därför Jesus sa gå. Ja. Inte sitta hela tiden i Jerusalem. Nej. Han ska gå. men du är bibellärare. Om jag skulle fråga dig, vad är det som fattas idag i våra kyrkor när det gäller undervisa om Bibel, undervisning? Eller vad är det som vi kunde göra bättre? Mm. För att tidigare, jag vet att det fanns mycket lärjungaskolan, det finns mycket bibelstudium. Mm. Det finns idag, det minskade bara, folk lever bara på en gudstjänst i veckan. Mm. Nej men jag älskar ju bibelskola och så vidare. Och återigen så tror jag inte att det finns ett svar på det än. Men den unga generationen, de behöver verkligen få bli tränade. Ja. Få Guds ord. Mm. Men det finns också en sida där Guds ord blir aldrig attraktivt därför det finns ingen praktisk applikation på den. Mm. Det finns, det finns inget liv där vi går ut. Vi gör inte det som står. Och där tror jag är ett problem därför att om du inte börjar leva Guds ord så blir Guds ord aldrig attraktivt. Varför vill du inte komma på bibelstudier? Varför hungern finns inte därför det finns ingen applikation va? Ja. Och så jag är nog väldigt också för det här att vi måste få igång människor. Mm. Få människor att börja göra Guds ord och inte bara höra Guds ord.
Utan att kliva ut liksom och bli verklig. Alltså leva, att vi är kyrka 7 dagar i veckan och inte bara på söndagar. Att vi vågar vara kristen när vi kliver in på vår arbetsplats eller på vår skola eller så vidare. Att vi, alltså då blir Guds ord attraktivt. Och där kommer hungern, tror jag. För det är väldigt svårt. Du kan också göra så. Ja, nu är vi i kyrkan, vi startar ett bibelstudie här, vi har en kvällsbibelskola eller så vidare. Och så, för du tänker att det behövs mer Guds ord. Men finns det hungern? Ja, precis. Ja, då kommer du sitta där med de där 20 personer som alltid kommer i alla fall. Och så, vi måste be för den här hungern. Ja. Annars hur ska den komma? Ja. Ja, men det kanske att... faktiskt, det är viktigt som du säger, om man gör och det finns ingen intresse, alltså, det hjälper inte. Alltså. Ja. Men vi kom tillbaka för att du sa jätteviktiga ord här och jag kom tillbaka till dem. Hoppas att jag kommer ihåg, men jag kommer ihåg dem. Men vi tar en klipp nu och så vi kommer tillbaka. Det viktigaste budskapet jag kan skicka till dig just nu som sitter där hemma, det att det finns en Gud i himlen som har gett sin enfödde son för dig och som vill ha en relation tillsammans med dig. Det är det viktigaste budskapet jag kan ge dig. Nu, det viktigaste valet som du kan göra är att säga ja till den här guden och säga ja till den här enfödde sonen som skickades ner hit till jorden för att ge sitt liv för dig. Hur gör jag det? Jag gör det på det sättet att jag säger, jag går typ till mitt rum och jag sätter mig ner och säger: Jesus Kristus, jag tror på dig, jag tror att du kom hit, jag känner inte dig, jag vet inte vem du är, men jag tror att du finns där. Om du finns där, visa dig för mig, visa hur riktig du är. Och säg och var ärlig med honom och säg: jag vill ha en relation med dig, jag vill veta om du är den som, om du är den som folk talar om. Och då ska jag säga till dig, min vän, han kommer att komma in i din situation, in i ditt liv, och han kommer att förvandla dig, förändra dig en gång för alla. Jag har tagit det här beslutet själv. Även om jag föddes i kyrkan, växte upp i kyrkan, så måste jag själv göra det här beslutet. Men endast du kan ta det här beslutet att öppna dörren i ditt hjärta och bjuda in Jesus Kristus. När du gör det här så tar du automatiskt emot hans förvandling, hans försoning och hans förlåtelse för alla synder du har gjort tidigare och kommer att göra. Du har inte mer än någon skillnad om vad du har gjort, utan du får vara helt fri en gång för alla. Om du kämpar med pornografi, alkohol, ilska, all slags ondska, då är Jesus Kristus för dig. Han älskar dig, tro aldrig någonting annat. Säg bara ja och ta emot och tro. Det är mitt budskap till dig. Var så välsignad. Ja, vad starkt det här om vad Gud gör. Men det här är jättestark klipp. Vad Gud gör. Mm. Ja. Och det tror jag att Gud gör otroligt mycket idag. Både här och överallt också. Mm. Men det är bara att hur man kan, alltså man kan ha tro på det här. Mm. Att Gud kan förvandla vårt land. Ja. Gud kan göra det. Och så jag tror att börja göra, du sa innan det som jag sa till dig att jag kommer ihåg, att bara, inte bara få hela tiden, men att göra. Exakt. Att gå och göra. Och tro. Mm. Vad kan du säga till dem som sitter idag och tittar på oss? När det gäller tro. Nej, men alltså, Gud, för Gud är allt möjligt. Mm. Och vi kan inte vara kristna ateister som sätter en label på oss själva. Ja. Vi läser Guds ord, utan vi behöver ju faktiskt tro att Gud faktiskt kan göra vad som helst. Ja. Alltså, Sverige är inte svårt. Mm. Alltså, Gud har gjort större saker. Ja. Alltså, om vi bara kliver ut och börjar göra någonting av Guds, av det som faktiskt Gud har sagt, så tror jag vi kan se enorma saker ske i Sverige. Ja. Och kanske det finns, det händer, och det självklart det händer, men vi ser inte, för att vi har vanligt att det händer ingenting, så att, men det händer om man går. Ja. Det händer. Alltså, faktum är att på väldigt länge vi har aldrig sett kyrkor växa så mycket som vi gör just nu.
Vi ser församlingar får verkligen döpa människor regelbundet. Mm. Alltså vi är ju på väg in i någonting helt fantastiskt, va? Så, och när man börjar se det och börjar bli lite taggad och börjar känna att nej men alltså, jag har ett val här. Jag kan vara den som sitter på läktaren och tycker om allting. Mm. Eller jag kan hoppa ut på isen, va? Ja. Alltså jag kan hoppa ut på planen. Kan vara med. Ja. Och det är väl det jag skulle vilja uppmuntra då, möjligtvis. Troende. Var med. Alltså, var inte bara en åskådare. Res dig upp. Come on. Ja. Alltså, Sverige är moget. Ja. Jag säger som Jesus. Lyft din blick. Ja. Ja. Skörden vitnar, va? Precis. Det är tid. Amen. Liksom. Amen. Jag tror att vi många som har sett att Gud kommer att göra en stort i Sverige. Mm. Och det är... Gud älskar vårt land. Ja. Och det finns många, många folk som ser att det kommer att bli en stort väckelse. Men det är bara som du säger att vi skulle ha tro. Ja. Inte bara att släppa de som gör, men jag måste vara med. Men tänk att alla i om 20-30 år att skriva att jag har varit med den här tiden. Ja, exakt. Istället när jag sitter och tittar bara om jag har varit med. Ja. Så att jag tror det här är att vi måste vara med och att skriva en ny tid för vårt land. Ja. Så att jag tycker att alltså det här, och det är självklart som du bibellärare att också rekommendera folk att studera, för att jag tror väckelse har med att förstå Guds ord för den här tiden. Ja, men alltså, vad gör Guds ord? Jo, den utrustar ju självklart. Du lär dig vilka liksom, gåvor och hur Gud fungerar, hur du fungerar och så vidare. Men tro kommer ju av Guds ord. Ju mer du fyller dig med Guds ord så växer din tro. Yeah. Men så är tron död, va? Ja. Så det är liksom någon sorts synergi i detta. Mm. Att ibland så tänker vi så här att jag måste vänta tills jag har fått tillräcklig tro. Mm. Ja. Medan Jesus använder bilden, om du har tro som ett senapskorn. Och så att den här synergin, det tycker jag är väldigt positivt också med många av bibelskolorna som vi har i vårt land och så vidare. Det är att det finns en helt annan kombination av att koppla in bibelskoleeleverna i en lokal församling, vara med, vara aktiva, så att det finns liksom de här två benen hela tiden av att du får Guds ord där du föder din tro och du blir utrustad. Mm. Men du är aktiv och du lär dig att vara aktiv så att den här inte bara blir liksom någon tjock kunskap, utan det blir någonting rejält som faktiskt hjälper dig. Balans med båda. Ja, exakt. Jag tror det. Ja. För att genom all kyrkohistoria så har man ju sett att där det har varit väckelse så finns det största, så att säga, det som hindrar eller som dödar en väckelse, om man kan använda det uttrycket, stannar av, så är ju det mättnad, va? Och så sätter man sig inte in tillbaks och så blir man bekväm. Och bekvämlighet, liksom den här, jag hade en predikan här för inte så länge sedan om när Jesus kommer till Betesda-dammen. Va? Ja. Och här ligger han, den här mannen i Betesda. Ja. Och har legat där liksom hur många år som helst. Ingen. Och han har alla ursäkter. Ja. Ingen har burit ner mig i vattnet. Och när jag ska ner så kommer ingen. Och jag har alltid tänkt så här, Betesda. Man tänker så här, åh, det är så fint namn. Men det symboliserar ju egentligen platsen där man hoppas att det kanske ska hända. Ja. Ja. Men när Jesus kommer... Ja. Så säger han, stå upp. Ja. Alltså, han vill ju, come on, act. Sitt inte här och längta. Han talade bara. Talade. Han gjorde ingenting. Han talade bara, stig upp. Ja. Res dig upp. Res dig upp. Amen. Och det kanske att det blir en speciellt ord idag. Ja. Res upp. Ja. Till de som sitter idag. Ja. Och kanske någon som har gett upp. Och den här ord. Ja. Res upp. Det kanske att det här ordet för dig idag. Och jag tror det är inte... Du sitter inte framför TV att höra det här från Thomas idag. Det är Guds plan. Mm. Det är Guds tid för dig. Stig upp. Ge inte upp. Men låt allt komma. Öppna ditt hjärta
och så hand med hand med Jesus, och du kommer att få se mirakel i ditt liv. Om det är genom problem i familjen eller församling eller vad som helst. Gud är större än det som du hamnar i. Mm. Alltså, och det tror jag att det här ordet kanske det blir en stark för vårt liv. Ja. För att ibland det är lätt att slänga det han, om han gjorde eller hon gjorde det. Men att jag stiger upp och gjorde det. Och jag tror det kanske att idag vi behöver den, se mer och mer folk som kom in, ja. kom in. Och det tror jag att vi behöver kanske lite uppmuntrande från kanske talstol. Mm. Att uppmuntra människor istället än bara fokusera. Det händer ingenting. Nej, det händer finns. Om man vill, det händer. Alltså, jag tycker bilden på Bethesda är väldigt bra. Alltså, hopp är alltid bra och vi ska predika hopp. Hoppet, det talar om framtiden. Det är någonting som ska komma. Mm. Men alltså, tro är här och nu. Tro är att agera nu. Ja. Och den här bilden av att folk kanske ligger, de vet, de tror på mirakler. Ja. De tror på allting. Men man hoppas att det någon gång ska hända. Ja. Men Jesus, han vill ju trigga den här tron som bara säger, come on, res dig upp. Halleluja, amen Thomas. Jag hade önskat att stanna med dig flera timmar idag. Men tiden har gått. Men jag vill att du skulle be för vårt land nu, när vi slutar. Amen. Var det bra? Absolut. Och för de som sitter framför tv. Mm. Ja, amen, varsågod. Ja, far, jag bara tackar dig för varenda person som sitter och tittar här på det här programmet den här kvällen. Jag tackar dig för att du har kallat varje person som sitter och tittar. Oavsett om de känner dig eller inte, så har du kallat dem. Du har en tanke och en dröm för deras liv. Och jag bara ber Gud att din ande ska komma in i deras hjärta, in i deras liv. Att du ska komma med inspiration och kraft. Att verkligen resa sig upp på de områden där du längtar efter att de ska resa sig. Jag tackar dig för att de ska få leva i tro och se att du är miraklernas Gud. Och du vill göra mirakler nu, Herre. Halleluja. Inte bara någon gång i framtiden. Yes. Inte bara drömma och önska. Utan nu. Frälsningens dag är idag. Och jag börjar be speciellt för de som kanske inte känner dig. Jag ber att idag, Herre, att ditt ord ska träffa dem. Mm. Att du ska tala till dem, Herre. Att de ska lyfta sin blick och bara säga ett ja till Jesus som frälsare, Herre. Halleluja. Och jag tackar dig också för dem som kanske någon gång i sitt liv har tagit emot dig och kanske tagit emot dig som och kallat sig kristen men glidit bort och så vidare. Jag tackar dig, Fader, att du är en Gud som aldrig ger upp på någon. Du kan börja om. Jag tackar att du kan bara komma in i deras liv. Amen. Ge dem allt de behöver för att komma in och få blomstra och bli allting som du har tänkt att de ska bli, Herre. Jag välsignar dem nu i Jesu namn. Jag bara tackar dig för det ordet. Res dig upp. Amen. Halleluja. Jesu namn. Tack Jesus. Amen. Halleluja. Amen. Tack så jättemycket, Thomas. Tack för att du kom. Och det är inte sista, men det första. Tack. Du är välkommen. Ja, tack. Mina vänner, nu vi kommer att ha en pastor Samuel från Nigeria, en annan gäst. Men innan vi släpper in honom i studio så vi lyssnar till en sång och så vi kommer tillbaka. Varmt välkommen igen. Det här har haft jättebra faktiskt det här första timmen med pastor Thomas Jonsson. Och att han delade med om hans tjänst som pastor och missionär och bibellärare. Och det så var underbart. Nu har en pastor faktiskt, pastor Samuel, som kommer från Nigeria. Och det kommer bli spännande för att Nigeria är en stort land och det finns stort väckelse. Men samtidigt också det händer så otroligt mycket förföljelse för våra syskon där. Så att vi kommer att ha en spännande tid med pastor Samuel. Så varmt välkommen pastor Samuel. Tack så mycket. Det är så underbart att du är här med oss i Vision Sverige. Tack, jag är glad att vara här. Ja. Och så det är faktiskt det är glad att lära känna dig också. Så du har varit länge här i Sverige. Ja, det stämmer. Mm, okej. Okay. Så att hur många år har du varit här? Ja, det här är mitt 23:e år faktiskt. Det år, okej. Okay. Ja. Så det var länge sedan. Ja, okej. Okay. Ja. Och du är pastor här i Hallunda kyrkan?
Ja, jag är pastor i tidigare Hallunda kyrkan. Okay. Nu Ekumenia kyrkan Hallunda. Hallunda, okej. Okay. Ja. Och då, vilken del av Nigeria kommer du? Södra eller? Södra Nigeria, okej. Okay. Södra, östra södra. Mm-hmm. Ja. Okej. Okay. Men du kan gärna att vi vill höra lite från dig, vem du är. Och vittnesbörd också, hur du mött Jesus på något sätt och ditt liv. Det är spännande. Ja. Ja, det är faktiskt det. Som han har redan introducerat mig, jag heter Samuel. Mitt efternamn är lite svårt att uttala. Ja, men det står på skärmen rätt. Mweze. Det betyder prins. Han kommer rätt här. Det betyder prins. Prins, okej. Okay. Ja. Yeah. Så min fader är en kung. Okej, okay, halleluja. Konungarnas kungnung. min fader. Ah, underbart. Ja. Yeah. Så jag kommer från Nigeria och jag har bott här nu i 23 år. Mm. Snart 24 år. Och jag... Det är lång berättelse. Min resa med Gud är jättelång berättelse. Det började när jag var ett barn. Okay. Ja, jag hade föräldrar som var mycket troende. De var anglikanska. Mm-hmm. Och mycket anglikanska. Okay. Så alla barn, alla mina syskon, vi var starka anglikanska. Okay. Och, så det var, vi kom till tro, man kan inte säga så tidigt, utan att vi blev introducerade till kyrklivet tidigt i livet. Ja. Jag har fem andra syskon, alla de bor i Nigeria. Okay. Men jag bor här i Sverige med min fru. Och varans fyra barn. Fyra barn? Ja, fyra barn. Okej. Okay. Ja. Ja, fyra döttrar. Nej, två döttrar och två killar. Okej. Okay. Ja. Så vi bor här med dem, alla fyra. Mm. Ja. Och jag var en vanlig kille, som alla andra. Mm. Gjorde mycket i kyrkan. Jag var överallt. Så du var aktiv i kyrkan? Jätteaktiv i kyrkan. Mm-hmm. Jag sjöng på kören. Okay. Boys Brigade. Yeah. Och Youth Fellowship. Okay. Allt som var då möjliga att vara med. Wow. Var jag med. Så, men det gjorde inte att jag blev inte den vanliga ung kille. Okay. Jag gjorde vad alla andra killar gjorde. Ja. Jag var ibland jättedumt. Ja, dumma saker. Så jag kände inte Jesus. Mm. Jag var en kristen. Namnet kristen, ja. Precis. Ja, jag var i kyrkan. Jag gick omkring nästan alltid i kyrkan. Fast jag kände inte vad jag gjorde. Jag kände ingenting om personlig tro i Jesus Kristus. Yeah. Men jag visste att min mamma bad så mycket för mig. Mm, härligt. Jag tackar Gud för min mamma. Jag önskar att hon är vid liv nu. Ah. Men hon har gått till himlen. Men hon har gett sitt. Yeah. Det var hon som bad mig till kristendomen, man kan säga, till tron i Jesus Kristus. Det hände i 1977, jättetidigt i livet. Sen det hände blev allting förvandlat. Jag visste vad jag gjorde. Jag tog emot Jesus i mitt liv. Jag blev ännu mer aktiv på ett sätt att jag kände vad jag gjorde. Nu man ska vara på riktigt. På riktigt. Ja. På riktigt. Så så det var så jag fortsatte på livet och gick till alla skolor, till universitet, fortsatte att tjäna Jesus hela tiden och till sist hamnade jag i Sverige.
och fortsatt med allting. När jag kom hit, min första fråga var, var kunde jag hitta en kyrka? Ja, absolut. Engelska talande kyrkan. Ja. Jag förstod inte, inget ord på svenska. På svenska. Så jag hittade Emanuel kyrka direkt. Okay. Direkt. Ja. Och jag gick in direkt till kyrklivet. Mm-hmm. Hjälpte pastorerna, sjöng med gruppen. Mm-hmm. Och ledde gudstjänst. Allt möjliga. Jag tjänade på alla de viktiga kommittéer. Mm-hmm. Och så jag var där tills 2004 när jag bestämde mig att gå in, att svara till Gud, ja. Att gå in heltid för Gud. För Gud. Wow. För att det var någonting som jag hade bad med mig hela tiden. Jag kände det några år tillbaka att Gud ville ha mig. Mm. Ja. Men jag kämpade med det. Mm-hmm. Du vet att när man har ett bra jobb, det är inte lätt. Som man tjänar mycket pengar, absolut, man vill inte släpa och svara. Ja. Men Guds tid är alltid den bästa. Ja. När det var tid kunde jag inte längre säga nej. Ja. Så jag började med mina seminariumstudier på THS, Stockholm School of Theology. Ja. Och jag började där. Men jag slutade på North Park Theological Seminary i Chicago. Där kände jag mig Master of Divinity. Mm-hmm. Och sen 2007 kom jag tillbaka till Sverige. Och började det här församlingen som jag har idag i Ekumeniakyrkan Hallunda. Det började som bibelstudier direkt efter jag kom tillbaka till Sverige. Så jag hade mycket kontakt med nu min kollega där. Hon heter, jag kan säga hennes namn, jättetrevlig kvinna och pastor. Pastor Karin Hemati. Okay. Ja, hon stödde mig. De gick direkt att kom hjälpa oss. Vi har en internationella församling här. Var det den klart innan du kom? Allting blev klart även innan jag... Men det är Guds tid. Ja, det var Guds tid. Han fixade allt indirekt. Och sen februari 2008 började jag med... Som tjänst bibelstudier. Okay. Varannan vecka med några personer. Ja. Och sen det började växa och växa. De började tala för andra att nu det finns möjlighet att studera Bibel på engelska här så i Hallunda. Så började folk att strömma in hela tiden. Underbart. Ja, så från varannan vecka till varje vecka. Mm. Och sen en tid kom när jag började berätta för dem att skiftet var att faktiskt starta en internationella församling här i kyrkan. Mm. Den var som, vi går med det. Amen. Yeah. Så oktober 5, 2008 hade vi invigning på församling. Som är idag den engelska talande församling i Hallunda. Okej. Okay. Yeah. Så det var, jag har varit där sen dess, pastor. Men det hände en sak till jag vill säga på det här segmentet. Då blev jag inte ordinerad. Så, men jag var en del av Svenska Missionskyrka då. Så jag blev en av dem som skulle bli ordinerad. Ja. I 2009. Okay. Så 2009 maj, jag kom ihåg 23 maj 2009, blev jag den första afrikansk pastor som blev ordinerad sedan 1878. Oj. När Svenska Missionskyrkan startades. Ja, det var lite historiskt. Det var en härligt. Ja, det var många människor som vittnade. Underbart. Yes. Underbart.
Härligt. Och det var min resa till Hallunda. Och församling växer idag och växer? Församlingen växer, den växer hela tiden med nya människor. Många barn som föds nästan varje vecka eller varannan vecka. Det är familjekyrkan, församling, unga familjer. Det är bra. Ja, så alla barn som jag träffade när jag kom där, de är tonåringar nu. De funkar i kyrkan, de gör lika saker. Det är bra att alla ålder finns, både barn, ungdomar och vuxna i kyrkan. Precis. Och det är att kyrkan ska bli levande kyrkan. Ja. Och att ha framtid för kyrkan, att alla ålder med på något sätt. Ja, vår kyrkan är faktiskt en mycket levande kyrka. Ja. Ja, vi har, det finns framtid för det. Ja, amen. Ja. Vi har väldigt många barn, 70-19 barn på söndagsskola. 77 barn? 73, 74, 75. För det kommer nya babyser varje gång. Även förra veckan, en till babys. Det blir välsignelse hela tiden. Amen. Yes. Ja. Ja. Men pastor, vi kan ta en lovsång nu. Vi kommer tillbaka till det här. Okay. Ja, vi tar en sång nu, en lovsång, och så vi kommer tillbaka till den här spännande samtal med pastor Samuel. Välkommen igen till Vision Sverige här som vi sänds från Stockholm. Och jag är så glad att du är med Vision Sverige. Samtidigt är vi glada också att du ber med oss för Vision Sverige. Vision Sverige är en kristet kanal som faktiskt vill att se väckelse och att se vårt land förvandla och alla folk ska lära känna Gud och Gud ska bli känd i vårt land. Idag jag har en spännande gäst med mig som är god vän faktiskt, pastor Samuel. Han är pastor för den nigerska församlingen här i Stockholm i Hallunda. Och han kommer från Nigeria, ett land som vi skulle prata lite mer om det som händer i landet. Pastor Samuel, du är pastor och du skriver också. Stämmer det? Det stämmer. Så vad har du skrivit? Jag skriver, sist? Jag sjunger, jag har en CD också. Du sjunger också? Jag sjunger. Jag först framför allt en musiker. Okej, underbart. Min musikliv går tillsammans. Du behöver ingen hjälp i församling, va? Du kan göra allt själv. Ibland jag behöver andra människor också. Ja, men det är spännande. Yeah. Men den här boken som det handlar, alltså den här boken som finns här. Yep. Kan du berätta lite om boken, vad handlar om? Ja, gärna. Tack så mycket. Jag berättar om den här. Den här boken, som jag sa, worship-ledare. Det är någonting som jag har gjort sedan jag var jätteliten. Okay. Det är min passion. Jag brukar säga till mina kompisar att framförallt jag är en worship-ledare. Mm-hmm. Och sen är jag en pastor. Okay. Så min worship-liv driver min pastors arbete. Mm. De går hand i hand. Ja. Ja, så den här boken, det handlar om worshiping disorders. Eftersom jag har sett hur folk prisar Gud, hur folk tillbedjar Gud. Mm-hmm. Min önskemål har alltid blivit att vi kan ge till Gud den bästa som han tjänar. Ja. Ibland, tyvärr, är det inte så. Mm. Ibland vi gör som om vi är stora än Gud ibland. Precis, ja. Ja, så jag har skrivit att vårens worship måste gå med karaktär. Mm-hmm. Ja. Vi måste veta vem vi prisa, vem vi tillbedjer, att han är större än vi är. Ja. Han är inte en av en kompis som vi går till McDonald's med. Precis. Utan att vi måste skaka när vi står framför honom. Och det har med respekt att göra. Det har med respekt. Ja. Det har med
att veta att Gud är så stor. Mm. Ja. Och han tjänar den bästa. Så mm. även när vi sjunger ljudet som kommer ut. Mm. Vi måste se till att det är den bästa som man ja. Kan höra. Ja. Så jag har skrivit andra saker som hur man beter sig ja. När man är i kyrkan. Ja, eller kyrkan, ja. Ja, precis. Man måste till exempel när vi är i kyrkan och vi pratar med varandra vi äter tuggummi ja. vi sitter som om vi är kung och den konung som andra har ja. Kommit att tillbedja till. Ja. Okay, när vi går till att ta emot nattvard ja. Vi chattar och pratar på telefon. Precis, man måste, okay, ja, ja. Ja, alla sånt har jag observerat. Du har nämnt om det här? Jag har nämnt allt. Okay, ja. Även när vi kommer för sent till kyrkan. Ja, ja. Det är inte längre problem i det här laget. Mm. Jag kommer ihåg när min mamma och min pappa, om de är för sent till kyrkan, de måste springa och springa. Precis, man måste de, komma i tid. Ja, när de kom precis i kyrkan, de måste först be till Gud att förlåta dem. Mm. Att de, men nu vi kan komma in när som helst, ja, vi kan precis, även ja. Börja prata med andra, ja. Även om vi är för sent ja. Till kyrkan. Så det är respekt, den typ av behavior. Det verkar som det har försvunnit i kyrkan. Så ja. Vi har talat om sådana saker här. I den här boken. Hur vi tar hand om Guds hus, ja. Om kyrkan. Mm. Även om det är inte är upp till mig att flytta ett bord eller en stol. Jag måste alltid komma ihåg att det är min faders hus. Ja. Ja. Och jag måste inte vänta på andra att göra saker. Mm. Så det är så många saker som jag har, även jättebra telefon. Faktiskt. Ja. Ja, jättebra för att ja. Det man ser att det blir mindre och mindre den här respekt på något sätt. Ja. Och du har inte mer rädsla. Vi pratar inte om rädsla. Att vi skulle vi är rädda från Gud. Nej, inte så. Ja, men det har med hur ska man bete sig inför Gud. Ja. Hur ska man, när man ber, när man sitter i Guds hus, när man pratar med Gud. Okej, Gud kärlek och han vår far och han älskar oss. Men ändå, man måste ha det här för att det har med bön att göra. Ja, det har med bön att göra. Och det man ser, som du säger, att det blir mindre och mindre idag i vår kyrkor på något sätt. Och det här med samhällsfilosofi att göra, att det är många som ser Gud som om han är där och vi är här. Ja, ja. Jag vill inte gå in till hela boken. Ja, men jag måste prata om telefon. Ja. Vad telefon gör i kyrkan. Ibland när man tillbedjar Gud, när man ber, då börjar någon telefon att ringa. Mm. Och det kan vara rington som helst. Ja. Det kan vara även sekulär musik. Mm. Men det spelar ingen roll vad är det för musik. Utan att det står alla som är i kyrkan. Mm. Okay. Det är små saker, men det är jätteviktigt. Alltså, det kanske är någon som säger att det här är ett telefonsignal. Yeah. Vad pratar du om? Men det är små saker som kommer in i vårt liv. Och det kan skada vår andligt liv på det här sättet. Det gör det faktiskt. Ja. Det skadar. Ja. Vi kan inte koncentrera oss. Ja. Vi står även andra som är seriösa med vad de gör. Mm. Och om min telefon ringer, även det värre när jag måste stå alla andra på min väg att gå ut och svara. Jag måste säga ursäkta. Ja. Så jag har uppmanat folk att när du kommer in till kyrkan, stäng av din telefon. Om det är en timmes gudstjänst eller två timmar, ge det till Gud. Ja. Ingenting kommer att hända innan gudstjänsten är över. Man tappar koncentrera på det här sättet, ja. Ja. Ja, men om det är någon som vill ha den här boken, hur ska man ta den? Hur ska man? Jag kan köpa den. Man kan ringa till dig eller man finns? Man kan ringa till mig. Okay, det finns ingenting i bibliotek eller bokhandel eller? Inte än. Utan att folk brukar de skaffa genom mig. De kan ringa dig. De kan ringa mig. Det kanske är någon som sitter idag. Yes. Eller de kan skicka ett mail också. Så att, yes. Och nu när de
vet att du är här, de kan också kontakta dig. Ja, och så vi kan, ja, då kan du kontakta mig. Men det är jätteviktigt. Om det är någon som ringer till oss eller skriver så att vi kan kontakta dig. Precis, jättebra. Precis. Jättebra. Ja. Det är jättebra. Det här är en väldigt bra bok faktiskt. Ja. Och det kanske i framtiden man kan översätta det till svenska och andra språk också. Det är min skifte. Jag tänker att faktiskt man ska göra det. Mm. Det är små saker, men de är jätteviktiga saker. Jag håller med dig. Som ingen tänker på. Ibland jag står och predikar och jag ser att någon telefon ringer så de går ut och de svarar. Och det blir inget bra på något sätt. Nej, det är inte det. Det tar som... Det är Guds hus. Man ska ha lite respekt för det. Precis. Mm. Pastor Samuel, nu... Det händer mycket saker i Nigeria. Mm. Det händer både negativa och positiva. Mm. Det finns väckelse, församlingen går fram och så många som blir frälst och troende. Men samtidigt, det finns också förföljelse eller förföljda för kristna där. Mm. Kan du berätta lite om det här? För att jag tror det är inte så många som pratar om detta. Mm. Inte heller vårt media har tagit upp sånt. Och det är väl, man blir lite ledsen att ingenting som har pratat om det. Mm. Ja, det stämmer. Det är jätteoroande att som jag berättade när vi hade manifestationen framför Nigerias ambassad i Stockholm. Ja. Mm. Det är oroande att ingen pratar om vad som händer till kristna i Nigeria. Och det händer dåliga saker varje dag. Varje dag. Det har blivit så mycket att man har tappat. Det är bara de stora saker som ibland de pratar om. Mm. Men varenda liv som dödas i Nigeria betyder så mycket. Ja, absolut. Så som vi sa... Även i Nigeria, Nigerians press, de gör sitt bästa att rapportera, men inte mycket. Mm. Men framförallt, västra länder, alla är tysta. Ja, de tar inte upp sånt. Ja. Alla är tysta, jag förstår inte det. När det händer i New Zealand, hela världen började skrika. Det skakade hela världen, precis. När det händer i norra Nigeria eller södra Nigeria, ingen säger någonting. Påskdagen, nio unga killar. Nyligen alltså, på påsken? Ja, påskdagen. För en vecka sedan? En vecka sedan. Nio? Nio unga Boys Brigade. Jag var medlem i Boys Brigade när jag var i Nigeria. Okay. Anglikans, det är som Boy Scout. Ja. Kyrkans Boy Scout, okay. Man kan säga. Ja. Ja, de marschade. Ja. De brukar göra det varje påsk. Påsk eller jul. Okay. Ja, det är någon, jag hörde att det var en polisman som gick, körde förbi dem, vände sin bil och sen kom och tog nio unga liv med många andra som blev skadade. Oj, det är polisen? Yes. Ingen har rapporterat det. Nej. Jag har inte sett den på CNN eller BBC eller Sveriges Television. Ja. Okay. Det är någonting som... Det gör ont att ingen som tar upp sådana saker. Ja, ingen tar upp. Human Rights Watch. Jag har inte hört att de sa någonting om den här. Mm. Som jag sa framför Nigerias ambassad. Mm. Ingen vill ha hämnd. Mm. Men jag vet inte om jag sitter hemma och någon kommer med machete för att döda mig. Jag måste reagera. Ja, absolut. Ja, men vi tackar Gud att vi brukar lita på Gud. Mm. Att, att skydda oss. Ja. Men... Jag vill uppmana västra länder, framförallt Sverige, att skrika med oss när sådana saker händer. Ja. Så annars, det kommer inte. Nej. Det händer i Sri Lanka nu. Ja. Alla skriker. Ja. Alla skriker.
Varför inte Nigeria? Mm. Varför inte Benue State i Nigeria? Ja. Varför inte Borno State? Varför inte Adamawa State i Nigeria? Varför inte Taraba State i Nigeria? Mm. Varför inte? De duktiga människor, de människor som... Det är människor som dör. Yeah. Det är människor som dör. Och det, yeah. De är värda att... Och det måste vara... Vi skulle vara en röst för de som har ingen röst. Mm. Något sätt. Och det är det som faktiskt jag har... Jag tackar så mycket för när vi tänkte på den här demonstrationen framför den nigeriska ambassaden. Och så när jag började se det här som händer... Och så jag bara, nej, det är dags nu att göra någonting. Yeah. Och så jag tog upp det här och så vi har sökt tillstånd från polisen. Och mina döttrar, de har hjälpt och de var aktiva under den här dagen. Men faktiskt det som jag uppskattade, att du ställde upp och du kom. Mm. För att vi försökte att nå andra, men det är ingen som har kommit. Mm. Men det är faktiskt alla som såg dig där den dagen, de har tackat så mycket att du kom. För det finns många pastorer här, det finns många människor. Men jag förstår det kanske finns saker, men att du kommer och delar ditt ord där. Och jag tror också, okej, men vi var inte så många, kanske 130 eller någonting som person, men ändå. Ja, för första gången, det var många människor. Mm. Ja, det var många människor. Så det är jättebra det, men... Om du ser så här idag till exempel... varför det händer i Nigeria på grund av de vill inte ha kristna ska fortsätta växa eller varför de dödar hela tiden kristna i Nigeria? Ja, jag kan säga att det här är jättekänslig saker att prata om. Ja, men när en sak händer varje gång till samma folk. Då måste man börja tänka, precis, varför? Varför just det här befolkningen? Varför inte andra? Ja. Som jag sa under manifestationen, ibland när de som döda kommer, det spelar ingen roll vem man är, de döda ändå. De döda muslimer, de döda kristna. Mm. Men varje liv betyder mycket. Absolut. Varje liv betyder mycket. Ja. Så, men att de flesta som dödas är kristna, och det är kyrk, de flesta byggnad som bränns ner är kyrkor. Det är kyrkorna. Ja. Det är kyrkorna. De flesta by som bränns ner är kristna by och städer. Mm-hmm. Okay, det är oroande. Ja, absolut. Det gör att absolut. Man börjar fråga, vad händer här? Mm-hmm. Finns det någon plan? Mm. Att utrota en hel befolkning. Ja. Så det, man har ingen förklaring för det. Nej. Det är därför jag sa att det är jättekänsliga saker. Men det är en sak man måste tänka på, fundera på. Mm. Varför just kristna här? Mm. Mm. När man går till Sri Lanka, det var kristna som dödades. Ja. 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 Nyligen nu, jag kommer inte ihåg om det var Burkina Faso eller... Ja, jag hörde det. Alltså, för några, precis, det var 2 dagar sedan. Kyrkor också. Ja, absolut. Varför just Burkina Faso, kristna? Det stämmer. Varför? Så vi vill att de som har makt skydda oss. Ja. Gud kan använda dem för att skydda oss. Ja. Ibland det är inte för att vi kan inte skydda oss själva. Oss själva. Men vi lyder alla lagar på varje land så var vi finns. Vi vill inte kriga. Vi vill inte. Nej, vi skulle ha frid tillsammans. Vi har frid tillsammans. Ja. Vi älskar alla människor. Mm. Jag älskar mina muslimska kompisar. Ja. Och jag älskar alla. Det spelar ingen roll. Vi är alla människor. Jag tvingar ingen att bli kristna. Nej, vi vill bara att vi lever tillsammans i fred. Amen. Varför är det så svårt att göra det? Ja, amen. Men vi kommer att prata lite mer om det här också och be för det här, pastor Samuel. Men nu vi skulle ta en lyssna på en lovsång och så vi kommer tillbaka till studio här. Ja, mina vänner, alltså det här är som händer i Nigeria som vi har hört från pastor Samuel här. Det händer så mycket vid våra syskon kristna där i Nigeria. Och vi ber och vi kommer att be och vi fortsätter att förbe för det här. Att Gud hittar en lösning till det här. Att bo tillsammans, att älska varandra, att acceptera varandra.
Och det tror jag att det är det som leder oss, att vi måste vara en röst till våra syskon. Vi har gjort demonstration framför den nigeriska ambassaden. Vi kommer att följa upp den. Vi har skrivit ett brev till att ambassaden skulle skicka vidare till regering i Nigeria, och vi väntar på svar. Men jag vill säga en viktig sak här idag, och det jag vill gärna att så många som kan vara med 25 maj klockan 15 till klockan 17 i global gemenskap här i Rissne i Stockholm. Vi kommer att ha bön för Nigeria och Sri Lanka. Vi kommer att fokusera på bön, och så vi kommer att skicka. Men jag vill gärna att så många som kan komma den 25 maj klockan 15 till klockan 17 här i global gemenskap i Rissne centrum, så att vi kan be och stå tillsammans för våra syskon i Nigeria och Sri Lanka. Och om du vill ha mer information, gärna kontakta mig så att jag kan skicka adressen till dig. Så att vi väntar med den här dagen, pastor Samuel, så att vi kan se att så många som kan komma och vara med oss. Och vi ber för både Nigeria och Sri Lanka också. Och det kanske leder oss till någonting, men vet inte. Det kanske leder oss till någonting så att vi kan stå för de förföljda syskon i andra länder. För att jag tror att kanske det är dags nu att finns någon eller som pratar om detta. När det händer någonting så vi tar upp den och vi pratar om detta. Jag vet att ni har så mycket i kyrkan här i Hallonda kyrkan. Du kan berätta lite vad händer under varje vecka? Tack, jag kan berätta. Men jag vill först tacka dig för initiativet som tack. Du tog för mitt land, Nigeria. Jag vet, du är inte från Nigeria, men du hade ett hjärta för det som hände där. Som jag som kommer därifrån tänkte inte. Jag bär tacksamhet från nigerianerna till dig och din dotter som ställde upp för oss. Som du sa, det här kanske leder till någonting, en nyhet som ska hjälpa oss att besegra vårens gemensam fiende. Jag vet att det kommer att hända. Amen. Så angående vad vi gör i Ekumeniakyrkan Hallunda, vi gör väldigt, väldigt mycket. Vårans huvudskifte är att evangeliet går ut till så många personer som möjligt. Och det vi gör halleluja. Genom olika saker som vi gör. Genom diakoniarbete. När jag startade i 2008, lite mindre än 2 år, när jag startade, Gud sände till mig en NGO som heter Helping Hands, som pratade med mig och började leverera mycket mat och andra saker till kyrkan. Okay. Så genom det vi kunde börja hjälpa folk, locka folk till kyrkan, till vårens gudstjänster. Och sen 2016, vi gick någonstans i Uppsala. Gud gav min fru en annan divine contact som sände Lidl Sverige till oss. Så sen 2016, nästan varje dag, hela veckan, vi tar emot mat från Lidl. Allting möjligt som man kan köpa från Lidl, vi tar emot dem. Och delar till flyktingar, till de som har inte råd. Det lockar även idag. Jag hjälpte själv. Vi har olika volontärer som hjälper oss. Så genom det vår kyrka har växt upp väldigt, väldigt mycket till folk att från alla andra. Och sen vi också fick en nod från Gud att evangelisera inne i Hallunda centrum. I vårans musikgrupp. Vi gör det flera gånger varje år. Underbar. Med musik och predikan. Och jag vet att den musik, afrikansk musik, den är levande. Det drar folk.
i Hallunda centrum. Ja. De kommer och dansar, lyssna, höra evangeliet. Ja. Och sen dagen efter på söndag, mm. jag brukar fråga, är det någon som är här idag på grund av vad vi gjorde igår? Den börjar. Amen, halleluja, halleluja. Ja, så det är någonting som Gud har gjort för oss. Ja. Att, att gå ut. Att gå ut. Ja. Ibland handlar det om precis framför kyrkan. Mm. Vi ställer bud med traktar och bibel och olika litteratur och delar ut till folk. I lördags gjorde vi det också. Okay. Så det Guds ut, evangeliet går ut från oss till andra varje gång. Och sen vi brukar bjuda känd talare från olika länder som hjälper oss att bjuda folk till kyrkan, lyssna på andra som har andra åsikter. Så det är någonting som har varit jätteviktigt för oss i Ekumeniakyrkan Hallunda. Yeah. Att evangeliet går ut från olika håll. Vi har sett resultatet. Både våra svenska församlingen och engelska församlingen, även urdu-församlingen, för att vi är tre delar i ett. Vi och sen svenska som har varit där sen. Så ni treenheten där? Ja, Trinity. Yes, ja, precis. Så alla tre växer genom att evangelisera hela tiden. Så det är någonting som vi har andra aktivitet för barn, för unga människor. Jag startade någonting som jag kallade för Happiness Club, Activity Club för unga människor, tonåringar. Om vi inte lockar dem till kyrkan, de kommer att gå iväg. De kommer att gå till andra. För Sverige, för dem, de vill vara här kul och fun. Men vi kan skapa någonting för dem i kyrkan så att vi kan ha dem med oss. Ja, så vi tänker hela tiden hur vi kan både göra att de som är redan i kyrkan växer upp. Ja. De som är utanför kyrkan hittar vägen till kyrkan. Ja. Det är någonting vi kämpar med. Vi gör, hittills har Gud led oss. Jättebra. Ja, underbart faktiskt. Framgång. Ja, det är jättebra det här. Ja. Jättebra. Så det finns, och ni har bön i kyrkan? Vi har bön. Tack att du påminner mig. Varje onsdag i morgon till exempel klockan 18. På morgonen? Okay. På kvällen. På kvällen. 18 till 20. Till 20. Ja. Vi har bönmöte och bibelstudier varje vecka, varje onsdag. Okay. Och sen varannan månad. Varje sista fredag varannan månad. Bön, nattbön också? Nattbön för några timmar. Underbar. Vi började med klockan 9 till klockan 5 på morgonen. Okay. Men vi har ändrat nu så från 9 till klockan 2 på morgonen. Okay. Ja, det är något som är jätteviktigt Som du skriver här, alltså det är bön viktigt för församling. Ja. Alltså det är bön som gör också väckelse, och bön gör mycket, så det blir inte bara aktivitet. Nej, inte bara aktivitet. För att när man ber så att man får saker från Gud, så hur ska vi leda församlingen? Hur ska man se som Gud ser? Och det är allt det man tar från bön och lägger allt i Guds händer, så det är viktigt. Men hur är Sverige i ditt hjärta? Sverige är jätteviktigt för mig och för många. Ja. Jag är glad att jag är det här land. Jag ska inte välja ett annat land att bo i. Och det är därför vi satsar mycket på bön för Sverige. Att Sverige kommer inte att tappa vad världen har känt dem för. Halleluja. Att låta Gud vara i centrum av Sverige. Amen. Det är jätteviktigt för oss att de som leder oss, riksdag och alla andra,
Yes. Att de inte tappar deras föräldrars tro. Amen. Jesus, amen. Om vi gör det, då kan man inte garantera vad Sverige kommer att bli. Så jag uppmanar alla kristna. Jag brukar säga, stanna inte hemma på söndagar. Det är viktigt vad som händer i kyrkor på söndagar. Om du är en kristen, gå ut varje söndag, varje program, gå ut. Vi vill se alla kyrkor fulla med människor. Amen. Vi vill visa att vi är här. Amen. Det är, för mig det är jätteviktigt. För många det är jätteviktigt. Ja. Så det är inte bara att bli kristna hemma. Nej. Utan att gå ut med andra. Ja. Amen. Och agera för Jesus Kristus. Amen, pastor. Ja. Nu, tiden har gått så fort. Men vi skulle ha en tid nu. Det kanske är kort tid då vi kan be. Så vi kan be för Nigeria, vi kan be för Sverige också, frälsning i Sverige. Och vill gärna du be på engelska, det går jättebra om du vill be på engelska eller svenska. Yeah. Och så vi ber tillsammans, både för Nigeria och Sverige. Mm. Tack Jesus, pris och ära dig. Thank you, Lord. Halleluja. Halleluja. We are praised in the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord God, we thank you because we are here. Hallelujah. We thank you because you located us in the land of Sweden at a time like this. Yes. We are not here by mistake. Mm. I know you brought us here to this Macedonia to help this Macedonia, as the Bible says. Mm. Father, we thank you for all that you do. Mm. We thank you for opportunities like this. That you have given to send the word out to different parts of the world. I know that many people are watching this. And Lord, we pray for all those that are watching this program right now. Especially those that are yet to know who Jesus is. Those that are yet to give their lives to him to come to faith. In Jesus Christ. Lord, we pray for them wherever they are, in every nook and cranny of this country of Sweden. Lord, we pray that the power that raised Jesus from the dead will raise everyone that is spiritually dead in any corner of this country and beyond. Lord, we pray that salvation will come to people's hearts right now. Father, we have no other thing to fight with except your word, your living word that transforms. Lord, Jesus, you said that anyone that opens his heart or her heart to you, you will come in. Lord, as many as this word is touching right now, I pray, Lord, that you will enter into their lives and change their lives with the same power that changed my life and changed my brother here's life, Lord. Let that same power change the heart and life of everyone that is watching this program. We will not lose hope concerning this country. We will not lose hope concerning the countries we come from, especially the country of Nigeria. Lord, where there's mayhem, where there is persecution, where your children are being killed as if they are, their lives are worth nothing. Any country where Christianity is under attack, Lord, we pray that, Lord, you send your power, you send your angels, Lord, to stand against the forces of evil, to stand against the forces, the agents of death and darkness, Lord. We trust in you, Father, that you will do this fighting for us because you are a good fighter. We don't know how to fight, but you know how to fight, and you fight righteous fights, Lord. Hallelujah. And when you fight, souls are saved. Mm. The wicked repents and turns around and gets mercy from you. That's what we're asking from you. Rain peace upon this nation, upon Nigeria, upon Egypt, upon every land that time will not permit us to mention now. Hallelujah. We pray in the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen. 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 Herre, vi prisar och vi ärar dig. Tack Jesus för den här stunden, Herren. Och vi ärar dig, Herre. Och tack för att du har varit med oss här i programmet. Och tack för att du har hört, Jesus, allt som vi har pratat idag. Så vi ber, Herren, för våra syskon i Nigeria, Herren. Du vet vad som hamnar. Du vet deras situation, Herren. Men vi ber, Herren, tack Jesus för att du har sagt att som du har gått, Herren,
att och det som har hänt med dig, det kommer att hända. Men vi ber Herren att frid, mer frid i Nigeria, Herren. Vi ber om din beskydd för våra syskon i Nigeria. Vi ber för kristna i Nigeria. Vi ber för muslimer, Herren. Att mer kärlek, Herren. Mer kärlek bland människor, Herren. Vi ber för änglar, Herren. Vi ber för uppenbaren, Herren. Uppenbara dig, Herren. Vi ber för drömmar och uppenbaras över hela Nigeria, Herren. Vi ber, Herren, för dem som har förlorat deras barn och man och fru. Vi ber för dem som har förlorat en medlem av deras kropp, Herren. Vi ber att du skulle stödja dem. Vi ber att du skulle leka den, Herren, med ord vid svårt, Herren. Men när du kommer in, Herren, vi ber, Herren, att du skulle stödja dem. Vi ber att du skulle skicka din heliga ande till hela människor, alla människor, Herren. Vi vill se, Herren, din frid, mer frid i Nigeria, Herren. Herren vill signa Nigeria, Herren. Herren vill signa våra kyrkor, Herren. Herren vill signa våra pastorer där i Nigeria, Herren. Herren, vi ber för regering, Herren. Det ska ge dem vishet, Herren. Och det är de lösning, Herren, för den här situationen, Herren. Herren, samtidigt vi tackar dig för Sverige, Herren. Tack för allt som du har gjort, Herren. Och tack för att du älskar oss, Herren. Vi ber för vårt land, Herren. Vi ber om mer kärlek. Vi ber om mer av dig, Herren. Mer av ditt ord, Herren, i vårt land. Vi ber för frälsningstid, Herren. Vi ber för att du skulle uppenbara dig, Herren. Du som ser, alltså, du uppenbarar dig för andra. Vi vill se drömmar och uppenbara i för dig, Herren, i Sverige, Herren. Kom, Jesus, kom. Frälsa vårt land, Herren. Tack, Jesus, för att du har. Vi ber för våra regeringar. Vi ber för vishet. Vi ber för våra politiker, Herren, att det ska ge dem vishet, Herren. Och det skulle leda dem, för att de skulle leda vårt land, Herren. Vi ber, vi proklamerar Jesus. Du är vår Herre i Sverige. Vi proklamerar att du är vår frälsare. Ingen annan Gud, ingen andra gudar som tillhör i Sverige, Herren. Vi ber bara du som kommer, Herren. Tack, Jesus. Välsigna. Jag tackar dig för min pastor Samuel, Herre. Välsigna honom, välsigna hans familj, Herren. Tack för den här stunden. Vi ära och prisar dig i ditt namn. Tack, amen. Jesus. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Pastor Samuel, tack så jättemycket för att du kom idag. Gud välsigna dig. Thank you. Tack så mycket. Tack. Tack för att ni har varit med oss idag, men vi ses nästa vecka.